Gais gör det svårt för dem. Gais har en enorm press. Mycket bra press och understöd på över hela planen. Så fort det kommer en Trelleborg som har bollen så kommer en ny Gais-spelare och pressar på. Så att, det är rätt roligt att se Gais försvarsspel som är tufft och aggressivt. Här har ett första inlägg då. Jätteläge! Magnus Andersson, 1-0 Trelleborg! Helt utan markering så kan han trycka dit 1-0. Magnus Andersson alltså. Nej, det tappade bort Magnus. Ja, det var precis när vi pratade om att Gais hade en aggressivitet. Men då lyckades man få ut bollen här till Heinz och slå ett bra inlägg. Och oturligt nu får Björn Andersson som nickade mitt in i banan, en så kallad indian på hockeyspråk. Och där dyker Magnus Andersson in och trycker bara till bollen. Lundgren är närmast där, men kan inte nå den bollen som lyckas under av Björn Andersson, som du säger. Och Magnus Andersson får ju ett helt fritt läge. Ja, det är som konstigt. Den här situationen går upp och skarvnickar bak till Andersson som står helt ensam på bak. Och för Gais del borde vara värt ett bättre öde. Sannoliken, vilket läge. Och för Tobiasson hade det varit bra med tanke på misstaget vid Trelleborgs mål, så hade han kunnat reparera detta. Ja, en bra variant. Fantastiskt bra inkastet av Bobby Friberg. Hörna då, matchens första. Kan plussas om i den. Kan man ställa om istället. Paulinho. Paulinho fortsätter. Paulinho. Paulinho. I ett Gais-spel och det är 2-0. Det är 2-0. Ja, de har sannoliken utdelning. 100%. Det är 100% utdelning för Trelleborg. 2-0. Och det var alltså i anfallet efter hörnan, efter Wanderssons jätteläge, så gör Trelleborg 2-0. Oerhört tungt för Gais. Och det som förvånar mig är ju att Paulinho inte spelar ut bollen tidigare. Ja, Heinz och Bjurström fanns där. Sidan. Vi ser här Bjurström till och med blir lite irriterad. Varför spelar du inte mig? Ja. Och Heinz också. Och han väntar och snurrar och sen tar det på Gais ben och går över målvakten. Ja, och det är tungt. Perfekt lobb blir det utav det här. Så han driver in vidare här. Och det är precis i Kongs ben som är som stoppar upp det, och den är som en lobb över. Men icke att få glömma, redan hörnan var ju väldigt dåligt slagen. Och det gjorde att man kunde ställa upp ganska tidigt. Man ser hörnan stolpen. Ja, Fredrik Lundgren. Rätt mycket yta här för honom. Mot Sheriff Zuma, men enkelt under och Jens Lott. Bjurström. Mot Kristnik Sala. Paulinho, Kristnik Sala igen. Bra spelat på Trelleborg. Inlägg, mycket bra inlägg. Stopp in! Det är 3-0! Ja, det är helt otroligt. Det är Bjurström, va? Nej, det är Magnus Andersson igen. Ja. Ett bra spel här mellan Paulinho och Kristnik Sala. En tunnel på Tobiasson och sen ett bra inlägg av Fisik Kjella, och där dyker Magnus Andersson upp på första stolpen och bara vinklar bollen stolpe in. Jag måste säga, jag tror faktiskt det är tredje skottet. Ja, jag kan ha fel, men det är mitt. Otrolig utdelning. Här ser vi Paulinho gör en snygg tunnel. Tobiasson, ett inlägg av Fisik Kjella, och där dyker Magnus Andersson upp på första stolpen. Som i skolboken. Ja, det är fantastiskt bra mål från Trelleborg. Jag tror att Tom Prahl sitter och myser just nu. Han måste vara nöjd. Och vi ser Fisik Kjella här också som har inlett matchen bra. Gjort det mycket bra och man har fått den här utdelningen man vill ha. Här ser vi hörnan igen. Ja, här ser vi hörnan. Hörnan, och Paulinho bryter den förnärmligt här. Och sen driver han bollen alltså 60-70-80 meter upp. Bjurström är med här också. Läge för Bjurström. Bjurström gör mycket bra löpning. Heinz kommer på vänstersidan, han kan bara lägga ut den. Men han väljer dock för in Ekongs ben och över Dimi Jankulovski. Ja, det blev ett snyggt mål. Ja. Helt otroligt.